God morgon och välkommen till ännu en daglig webbandakt från Pingstkyrkan i Eskilstuna. Dagens rubrik är Vi ger av vad vi har som ett offer till Gud. Gud har aldrig krävt att vi ska ge vad vi inte har, men han utmanar oss att ge vad vi har. Och jag skulle vilja utmana dig att faktiskt se vad det är du har idag och våga ge det till Gud. Jag sitter här helt liksom ofiltrerad i pyjamas i min soffa för att visa hur min vardag ser ut idag. Idag så är jag föräldraledig och jag är hemma med Leon idag. Och vi kommer lägga den här dagen i Guds händer. Jag kommer ge min dag av föräldraledighet som ett offer till Gud och säga Gud, använd den här dagen idag. För det är vad jag har fått idag som jag kan ge till Gud. Och jag vill läsa en bibelvers tillsammans med er från Romarbrevet kapitel 12 och vers 1. Där står det så här. Det här är alltså vad jag vill att ni med Guds hjälp ska göra. Ni ska ta allt ni gör i det vanliga vardagslivet. Sova, äta, jobba, gå. Och bära fram det som ett offer till Gud. Jag kommer ge min dag av föräldraledighet som ett offer till Gud. Det betyder att helt och fullt våga släppa kontrollen och ge det till Gud och säga Gud, använd mitt liv idag. Gör vad du kan och vill igenom det. Och det kan du också få göra oavsett vad du ska göra idag. Om du ska gå till ett arbete eller om du är ledig, om du ska gå till skolan eller vad du än ska göra. Så kan du få ge det som ett offer till Gud och be att han ska använda ditt liv och få verka genom ditt liv. Det är där Gud faktiskt utmanar oss att göra. Låt honom få använda dig idag. Tro att han faktiskt vill använda dig. Han utmanar dig att ge av det du har, inte av det du inte har. Jag ger min dag av föräldraledighet till Gud idag. Och du ger din dag av vad du har. Och Gud kommer och vill verka igenom dig. Jag vill be en kort bön tillsammans med er idag. Herre, jag ber att vi idag ska få ge våra vanliga liv som ett offer till dig. Jag ber att du ska använda oss var och en. Att du ska få fylla oss med din kraft. Att vi kan få vara fyllda av dig där vi går fram. Så att vi kan få vara med och påverka den här världen så att ditt rike ska få bli större. Tack att du ser var och en som tittar på den här andakten. Och jag ber att du ska fylla oss med din kraft. Att vi ska få gå i dina förutberedda gärningar. Och vara till välsignelse för ditt rike oavsett hur våran vardag ser ut idag. I Jesu namn du ber. Amen. Gud vill och kommer välsigna dig idag om du väljer att helt och fullt ge ditt liv som ett offer till honom. Oavsett hur din vardag ser ut idag. Så jag vill bara be om Guds rika välsignelse över dig. Ja, och så hoppas jag att vi snart möts i församlingen igen. Ha det gott.